Orten! Fuck. Jag tror det är liksom under 3G, va? Det är lite varmt. Fan, nu. Han sånt ju. Det här slog av remmen antagligen. Hur var det? Jag går in! Vilken häftig grej! Shit, konflikt! Får du hjälpa mig till dig? Det här var oljeskålig, sa du? Tack, jag är bäst för att sjunga. Den sitter, den sitter. Den landar där. Eller kylet var ett bräck. Det ser så ut. Vad vinner? Det är...